Vi har samlat civilsamhället, myndigheter, privata näringslivet och universiteten och alla som är intresserade och engagerade i svenskt bistånd och utvecklingssamarbete. Och vad vi ska göra är att diskutera hur vi ska ta nya tag med utvecklingssamarbetet för att möta de nya globala utmaningarna som vi har. Och för att också länka ihop vårt arbete med de nya utvecklingsmålen som är oerhört spännande, som kommer att gälla från och med år till 2030. Och Sverige vill ju bli, vi ska vara världsledande, vi ska fortsätta utveckla så att vi har ett väldigt bra bistånd.